Så är det irriterat den nere Hellström. Och så är det Görgel och så släpper man handskarna. Nu fightas man och det kommer att bli matchstraff för de här två killarna. Alén och Hellström. Som försöker nu. Jag tror att Alén har tittat på det här. Det är inte många dagar vi ser det här i svensk hockey. Och Alén försöker visa... han försöker helt enkelt få igång sitt lag här. Nu fick han bort en av de svåraste motståndarna i Örebro, Hellström. Som ju är en klippa, en superviktig pjäs i deras defensiv. Och det är väl Alén som släpper handskarna först. Vi tittar på det igen. Ja då. Och då tvekar inte Hellström heller. Ni ser själva. Det där